Tuominen 9-1 i detta nu. Kan bli 9-2. Här kommer Syrtjer mot Oma. Ja, fintar in. Ja! Bra räddning, Åhman. Ja, gör en liten målgest där också. Åhman dansar lite. Ja, vi har ju sett målvakter som har firat i det här mästerskapet. Mycket fin räddning av Åhman. Ja, han är tät där under armen. Men det fanns en lucka i vänstra krysset. Ja, fick inte upp bollen riktigt där, Syrtjer. Lite trollivede-tendenser på man där nästan. Den danske målvakten som firade så väldigt. Trots nederlag för Danmark häromdagen. Men Åhman, fint att ta den straffen. Blir ju rejält taggad då efter det.